Hur gör jag som ovaccinerad för att komma ikapp vaccinationsprogrammet? Jag ringer 1177, 11 november 2023. Välkommen till 1177. For information in English, please press 5. Gäller det ett livshotande tillstånd? Avsluta samtalet och ring 112. Ditt samtal besvaras av sjuksköterska hos vårdgivaren Medhjälp sjukvårdsrådgivning som är personuppgiftsansvarig. Samtalet spelas in i patientsäkerhets- och kvalitetssyfte. Vill du ha kontaktuppgifter till sjukvården eller information om regler och rättigheter, tryck 1. För sjukvårdsrådgivning om barn, tryck 2. För sjukvårdsrådgivning för vuxna, tryck 3. Välkommen till administrativa linjen. Du pratar med Helena. Ja, hej. Jag kanske tryckte fel nu. Martin heter jag. Jag har lite frågor om vaccinering. Det beror på. Vissa saker kan vi svara på. Jo, jag har varit lite avvaktande till att vaccinera mig själv. Men kanske tänkt om lite. Och då undrar jag om det finns möjlighet att komma ikapp. Ja, komma ikapp, det handlar ju om att man är liksom skyddad inför kommande säsong. Komma i, alltså få lika många sprutor som andra har fått, men det är ju inte det som är huvudsaken. Utan om du inte har vaccinerat dig överhuvudtaget då, så är det ju två doser. Alltså först en dos och sen så en till då, efter en tid som rekommenderas då. Okej, så men är det inte, ja. Har inte de flesta tagit 4, 5, 6? Ja, jo. Och det är det jag menar, att om du kommer upp i 4, 5 så kommer ju de upp i 7, 8, 9. Är du med? Så att, men det är ju, spelar ju ingen roll. Så att det. Men då undrar jag, för att de här vad ska man säga, kampanjerna som har varit nu, det har ju bara vänt sig till riskgrupper, gravida och över 65 och andra riskgrupper. Ja. Men ska man ändå vaccinera sig mot covid? Nej, det finns ingen rekommendation om man är under 65. Det gör det inte. Så, att, så då behöver man inte det här grundskyddet då? Nej, alltså det väljer man själv då. Det finns ingen generell rekommendation liksom. Det får man. Det där är ju sånt som man egentligen ska diskutera med behandlande läkare. Och har man ingen behandlande läkare så är det ju vårdcentralen då. Ja, nej, jag tillhör ingen riskgrupp vad jag känner till. Men, nej. Så då ska jag, men om jag ändå bestämmer mig för att jag vill vaccinera mig, är det gratis då? Ja, det är ingen avgift på det. Den vaccinationen är det ingen avgift på. Nej. Men, ja. För jag råkade höra en sån här vaccinbuss när de resonerade. Och då var det ju liksom att man skulle ta massor av sprutor och såna här booster shots och sådär för att få ett fullgott skydd. Och det var ju bara några veckor sedan. Men det gäller inte då? Eller? Nej, det är ingen sån rekommendation längre. Utan det är ju framförallt då de som är i olika riskgrupper då. Mm. Och ålder är ju en riskfaktor. Ja. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Tack för info. Ja, lycka till. Ha det bra. Hej, hej. Jag ringer en gång till och tar tredje alternativet, tala med en sjuksköterska, för att se om jag får samma råd där. Ditt samtal besvaras av sjuksköterska hos vårdgivaren Medhjälp sjukvårdsrådgivning som är personuppgiftsansvarig. Samtalet spelas in i patientsäkerhets- och kvalitetssyfte. Din plats i kön är nummer 42. Välkommen, du pratar med Anna, sjuksköterska. Hej, Martin Stens heter jag.
Jo, det är så att jag har varit lite avvaktande till covid-19 eller covid-vaccinering. Så jag är ovaccinerad. Och jag, och jag börjar fundera lite på om det kanske är bra att vaccinera sig. Men då undrar jag hur kommer man ikapp resten av befolkningen? Ja, det blir ju som att börja från noll förstås. Och då behöver man inte tänka så här att man behöver precis komma ikapp. Utan du kommer ju få en planering hur och när du ska vaccinera dig. Jag kan skicka ett sms till dig med information kring covid-vaccin. Och det står ju det som står på vår hemsida då. Mm. Har du läst det redan eller vill du ha länken? Nej, du kan gärna skicka den länken till mig. Mm. Då behöver jag ditt telefonnummer som du ringer ifrån. 0735. Vänta, ska vi se, nu hängde det upp sig lite för mig här. Ja, 0735. Mm. 309507. Då har jag skickat meddelandet. Kan du bara säga till om du får det? Ja, det kan du. Tack. Nej, för jag tänkte på när man följer kampanjerna som är i media nu, så är det ju bara riskgrupper som det verkar ska vaccineras eller fortsätta att vaccinera sig. Men jag tillhör ingen riskgrupp. Nej, och du är ovaccinerad, så att då är det ju bra med ett vaccin. Det kommer stå allting i länken där. Så att ni rekommenderar mig att vaccinera mig om jag är ovaccinerad? Det är så som står där för dig. Och den som inte har något vaccin har ju absolut inget skydd. Men sen är det ju så att det är kortvarig effekt på de här. Det är därför man har behövt vaccinera flera gånger. Ja, okej. Men jag såg... Du har heller inte varit sjuk någon gång. Nej, för jag såg ju den här presskonferensen som regeringen hade, och då sa de ju att det bara var riskgrupperna som skulle vaccinera sig. Men om man är ovaccinerad så menar ni att man ska vaccinera sig i alla fall? Ja, jag skulle läsa om det har kommit något nytt här, men all information kan du se där i länken. Vi ska se här. Och du hade inte haft... Ja, det står så här, jag ska se, du är 47 år, ska vi läsa. Du som är ovaccinerad rekommenderas en dos vaccin inför vintersäsongen. Ja. Då har du ett bra skydd när många brukar bli sjuka. Men är det för influensa då, eller? Nej, det är för covid det jag har skickat till dig. Ja, okej, men vad är skillnaden då på... vanlig influensa och covid? Influensavaccinet och covid är ju helt olika sjukdomar. Okej. Okay. Så för din ålder, när du, om du inte är i riskgrupp, så behöver du inget säsongsinfluensavaccin. Men covidvaccinet är ju en helt annan sak. Ja, okej. Okay. Men regeringen då, när de hade sin presskonferens, så sa ju de att det bara var riskgrupperna som skulle vaccinera sig. Men... Ja, nej. Men var det för att de redan hade... Rekommendationer är en sak, men man kan få vaccinet ändå. Ja. Till exempel om man läser för din åldersgrupp där, 18-40 år, då finns det inte längre rekommendation. Men om man vill så får man en dos inför vintersäsongen. Ja, okej. Okay. Så det finns ingen rekommendation att man ska vaccinera sig om man är ovaccinerad mot covid-19? Du var 47 år, ja. Så då stod det där nu. Nej. Och den som är lite äldre så har en rekommendation. Ja. Så du skiljer på några år där. Men läs informationen där. Ja, det ska jag göra.
Ja, men tack för hjälp. Ja, hej. Vaccination mot covid-19. Vilken rekommendation gäller för mig? Här kan du se om du rekommenderas att vaccinera dig mot covid-19. Det är olika för olika personer. Ta reda på om det är dags att du vaccinerar dig igen mot covid-19 eller vad som gäller om du ska börja vaccinera dig. Då ska vi se här om vi hittar min grupp. 80 år och äldre. Eller bor på äldreboende? Nej. 65 år till 79 år? Nej. 18 till 64 med ökad risk att bli allvarligt sjuk? Nej. Du som är gravid? Nej. 50 år till 64 år? 18 år och äldre med nedsatt immunförsvar? 18 år till 49 år? Det måste vara min grupp då. För dig som är 18 år till 49 år finns inte längre någon rekommendation om vaccination mot covid-19. De flesta har ett bra skydd mot allvarlig covid-19 ändå. Men om du vill kan du få en dos vaccin inför vintersäsongen. En del vill det, till exempel för att de är närstående till någon som kan bli allvarligt sjuk. Jaha, skulle det hjälpa att begränsa smittspridningen då? Det finns det väl ingen belägg för, eller gör det? Du kan få dosen tidigast 9 månader efter din senaste dos. Vad står om barn och unga 0-17? För de allra flesta barn och ungdomar finns inga rekommendationer om att vaccinera sig mot covid-19. Det gäller även om du har vaccinerat dig tidigare. Barn och unga utan risk att bli allvarligt sjuka. Det kan gå att få vaccin även för barn och unga som inte har en ökad risk att bli allvarligt sjuka. Det finns vaccin som är godkänt från 6 månaders ålder, men det kan variera mellan regioner vad som är möjligt. Uppdaterat 1109, 9/11. Det är knappt 120 personer inne på våra sjukhus och vårdas med covid-19. Sedan mitten på juli har antalet covid-19-fall ökat gradvis och är tillbaka på liknande nivåer som före sommaren. Och ökningen förväntas att fortsätta under hösten och vintern. Det är svårt att veta hur pass mycket covid-19 kommer öka och hur pass många som kommer sjukhusvårdas. Men vi förbereder oss ju genom att planera vaccinationsstarten den 7 november. Det är många som är sjuka just nu. Hur vet man om man har covid-19 eller inte? Ja, det vet man ju inte, därför att symptomen kan ju likna vanliga förkylningsvirus. Och det vet vi också att de vanliga förkylningsvirusen, som till exempel rinovirus, de sprids också i samhället just nu. De som testas nu är de som sökt vård hos läkare och som då bedömer att det behövs. Eller till exempel äldre på äldreboenden. Det är säkert många fler som har covid-19 än det antal vi vet har det, ja. Det cirkulerar olika virusvarianter i landet och under hösten levereras nya uppdaterade vaccin till Sverige som personer i riskgrupp och de som är över 65 rekommenderas att ta. Det är ju fortfarande så att covid är ju en sjukdom som kan ge svår sjukdom och leda till död. Och det är därför vi rekommenderar vaccination. Jag rekommenderas inte vaccination. Spridningen i Stockholm ökar, men jag som ovaccinerad rekommenderas inte vaccination. Har det som tidigare var så farligt blivit ofarligt? Tack för att du lyssnade. Stötta kanalen Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/martinstensoo.